Star. Östersund. Doptos. Tjojegan vuotjem oftas. Jede tjojeg är Anders Södergren. Danna har i dalla. Je javren. Och storse och djuret namnas är sjuktos. Med uppe i tjeknelin. Åjers. Väl att alla dag ett bevitt, dels pappa tjeckte, då en dag en bajkis tjockande. Det är inte kun ifa tjeckte mitte, ofta lagars. Vär allt gilpås, sidgi god ebesa FIFA vär allt gilpåsin tjeckte. Adrian Mikkelsen, les amigats. Ja, Adrian, hvordan har du galt kjøtt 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 kjøtt? Ja, hva er det som en alt galt? Ja. Men hvordan er den govlån samien mennet? Nei, det må gå sikke hvor jeg er samie govlån lærke, altså. Det er bare å holde om hetsi. Det er bare å gå sikke den vonen. Kutesvonen. Så hvor er vonen det da? Det er også hvor man ser deg det da. Ja, det er mitt semili. Det er den bossen da, det lå jo. Den Narvin var i milis. Ja, det är under mätsars milis. Det är inte har lakar i andra leket. Men ni är ni. Eller vet inte om det är inte då. Dolors keeper legend och då Thomas Myhre och det är inte. Och du sunnar eller har i dället? Nej, det är det han. Sunnar har i dället. Det är det på det. Så må jag ge jag lag och då. Vi är det bara att jag då och då. Så måtte jeg da en dvå da og... Ja, altså, jeg var lagt det da. Dvå da og jeg var lagt, og du kan lage bare gøtt jeg. Nå, så... Bagadella, jeg er jo. Så just vågene, just le måtte jeg stakke. Daket jeg ikke har lagt, gjelder nå det. Det er jo lagt, og du vil ikke bare gøtt jeg. Mitt bor jeg ikke bærker gjennom, så det må reks ut at jeg skal gå begadelig med vonerike. Altså, sånn bare kan man vonerike landslaget ut oss. Det må reks borre det litt. Ja, leser da at det beser sami ut oss kjekt ut jo i dem i åkjøtt. Du, ja... Det är mer skett av vita botan spela min jorgit checka min. Ja, det är då ditt då så det med det då en gång då mycket så kokli mosa dalla med det kolip karagam då. Just mi som vita dalla på gott och lock mål det eller med det då en sorta så eller just på regit manna ja. Thomas Myhre i alla på riktigt men det lämnar det då en svårtest det är inte till så bara skilja men det till att bore mu miella liksom gör jag ett kikt jag minne Tolosvona rika jokos keeperin Thomas Myhren legal Jakko Adrian han uppgaven mot. Ja, uten tvil. Jeg har sett noe på treningsfeltet, så han har mer enn nok kvaliteter til å gå opp der og starte matchen og prestere. Det ikke noe tvil om i det hele tatt. Han har tatt et steg opp til andre divisjon, der konkurrerer med en god keeper. Han har fått en cupmatch, men han helt klar for oppgavene, og jeg vet at han gleder seg. Ja, gått du jakka menn av deg litt, at? Nei, jo, men det er det. Altså, det er ille i lov dette, det er noe gasjelig i året. Altså, gå i det jeg mente ikke den oppe i... Nå blir jeg laget bedre igjen nå. Det er ikke at de spiller en ekte ekto. Ja. Eller så bor jeg digi. Ja, men vel. Det er litt det man bor jeg. Hvor det er bare ekte. Det er bare ekte poenget. Godt ikke laget, så det er litt det man bor jeg midt i godt. Ja, det er støtt kjektjen. Da, hos jeg tok inn, det samme jeg gjorde hos
Le bygde min plan og gokk du kan legge akasie og bongot. Vostersvurro alaga hie. Patsa, jala må få en nye borri i milen. Vostersvurro mangila. Det kjøtt jo akta nulla akasie. Målet ble vært som tjekke tjekke med mangila. Adrian, i mars har bara ett saker lite. Kok man då? Tjocho nuppe voro. Ja. Nuppat voron. Det djur jag i kant, naka, målo, tjekkjat. Valla, juska, ropsis korot och Abkhazia är skedda, tima mangila. Det kokta akta, massa. Mangechen chocho maiton voinna alamo gok ko goetal so mangechisa nome alla stelle delle mio pure a motte le sue guede to la hola gosh so gok astedo e chat parco de maiton parca do che na Hur kan man mela sånt? Kalla chalmanna, chalmanna. Kalla man du bara kolla. Ja, du bara kolla. Vad är det viktigt att också ta nu oss? Ja, vad är det vi är det på må? Vad är det viktigt? Du ska lägga pjuvar i kort nu. Det går snabbt att lopp är det att lägga viktigt på er. Ja, vi lämnar det mod och gärna. Målet då? Små är ju bara... Vi vill inte någon målet med august i det då. Det är man bara den uppe bara att gå målet då. Det må vara det. Tjeck till om det gäller upp det då. Men det var ju du gjort med det? Nej, det... Jag har det bagage lite i år. Den uppe är alltså bara en räck på det. Vi gick in och gå in i liten mot krampen väldigt med och om man inte säger det är någon som bara inte nå garra sig på taken. Det är med det bagage lite smidig tjeckt ett mjöl. Ja, så var det de var ja, så gjort mannen igen, eller omöjliga så var det kanske inte år. Det bad sig då sjukatchat just sapp med Alemusajaj på attan.